Alvin och Elvira har alltid varit väldigt, väldigt nära varandra. Väldigt tajta. Och de har funnit stöd i varandra hela tiden. Sammanhållningen är det bästa med familjen, skulle jag klart säga. Men en dag händer något oväntat och Alvin plötsligt får hög feber och kollapsar hemma i familjens hus. Alltså när jag åkte upp till akuten med Alvin där så sa jag till Andreas att vi syns vid 7. Det tar väl en 3-4 timmar så kommer vi hem igen. Det var jag helt säker på. På måndagen sen fick vi träffa onkologteamet i Västerås då, på sjukhuset. Som då gjorde klart att det är fråga om leukemi. Alltså det sjunker inte in. Det händer alla andra, inte oss. Men när vi kom till Uppsala och man såg skylten blodtumör, sjukdomar, då fick det som en kallkår i hela kroppen. Och då blev det på riktigt. Alvin påbörjar snabbt en cellgiftsbehandling som verkar fungera. Men en kväll försämras läget allvarligt och Alvin drabbats av en kraftig hjärnblödning. När Alvin vaknade så kunde vi i hans ögon se att han kände igen oss. Han såg jätterädd ut. Han kunde inte prata. Han kunde inte röra sin kropp. Läkarna konstaterar senare att Alvin blivit fri från sin leukemi. Men hjärnblödningen har gjort att han fått många komplikationer. Då både nerver och muskler påverkats. Och han lider nu av svåra låsningar och kramper i hela kroppen. Det är klart att man känner oro ibland. Men för mig har det liksom bara funnits ett resultat. Och det är att få honom frisk. Jag tänkte att vi fixar det här. Det var liksom... Vi får gå in med det. Det blir tufft, men vi fixar det här. Bröt ihop kanske en minut ungefär. Och sen liksom insåg man det. Det här är en fight liksom. Vill du se mer? Kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av. Väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler såna här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal. Och då klickar ni här. Nej, klickar du där?